Vi ska sända nu. Vänta lite. Mm. Kom då, kom. Ni tittar på partiprogrammet. Vi sänder direkt ifrån Scandic Grand Central. Och ikväll kommer vi gå sminkskola. Vi ska överlista övervakningssamhället och försöka bli ansiktslösa på nätet. Artisterna vid Modiri betalade 50 000 kronor för att spela golf med Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson. Vi har träffat honom för att fråga varför.
Dessutom så går det ju en vänstervåg över landet. Hur kommer det sig? Det ska vi prata om i programmet ikväll också. Dessutom så kommer den hyllade artisten Jenny Abrahamsson hit lite senare. Vi ser mycket fram emot det. Vi vill också att ni är med oss där hemma. Eller hur, Malvina? Ja, det vill vi verkligen att ni är. Det är klart att det här programmet blir så mycket bättre när ni är med och tycker till om vad vi pratar om här ikväll. Så var med i livechatten och twittra gärna också. Glöm då inte hashtag partiprogrammet. Och vi har med oss två experter på hyllan. Jag säger, ge en varm applåd till Nöjesguidens egen Soraya Hashim och till Aftonbladet Hanna Olsson. Du övar, Soraya, på din kungliga vink. Hörni, underbart att ha er här. Vi börjar direkt med alliansen som hade konvent idag, Hanna Olsson. Det är lite retsamt. Innan så pratade man om att det skulle vara en förmiddagsfika. Mm. Men det var mer drag än så, eller hur? Ja, det var ett jädra drag idag ute i Nacka där alliansen försökte kicka igång sin valrörelse. Det kan vi väl titta på, kanske. Jag hoppas att vi har några klipp på hur det såg ut. Det var ju för de körde hårt allihopa. Ja, kolla här. Det här är alltså publikuppvärmaren. Han fick jag höra är direkt importerad från Let's Dance där han också värmer publiken. Och det tycker jag var alltså det, folk har sagt det finns ingen. Ställ er upp, och hon älskar disco. Och ni som älskar disco, ställ er upp. Vi har ministrar längst fram där då. Det är alltså Beatrice Ask och gänget som står längst fram och dansar. Ja, men han fick ju igång dem. Han fick igång dem och jag tycker faktiskt att det är hedervärt. Folk har sagt att det finns ingen skämskudde stor nog för det här. Det är, ja, det är alltid beklämmande att se vuxna människor dansa. Men jag tycker att de gör rätt som värvar från Let's Dance. För Let's Dance har en publik på 1,9 miljoner och de människorna behöver alliansen. Men kom det något konkret ut för det här konventet? Ja, alltså de kom ju med ett löfte då om att de ska sätta 5 miljoner svenskar i jobb 2020. Och även sossarna har ju ett mål för 2020 med Europas lägsta arbetslöshet. Så att 2020 är året som det händer, kan vi konstatera efter idag. Spännande. Soraya, Spaniens kung Juan Carlos har ju abdikerat. Gick lite väntat, men ändå en chockvåg genom landet och stora delar av Europa också. Vi direkt sände och det var en stor affär utav det här naturligtvis. Borde den svenska kungen ta efter och abdikera? Alltså så här, det är ju inte... Jag skulle ju inte kissa på mig av gråt om han abdikerade. Jag skulle inte tycka det var det jobbigaste som har hänt. Men jag tror att det är ganska liten chans att han gör det. Men han sitter nog rätt bra där han sitter. Jag tror inte liksom folk orkar tillräckligt mycket. Det är inte så att han direkt går omkring och provocerar den till vardags. Det finns så många andra saker att bli provocerad av i samhället just nu. Alltså det är inte som att jag är för monarki på något sätt. Men jag tror att det är ganska liten chans att vi kommer bli av med honom. Också för att jag tror att Victoria är så himla poppis. Att så här, folk längtar lite till Victoria kommer. Men borde han inte då tänka, det är så vi räddar monarkin. Folk verkar ju inte ha särskilt stort stöd för kungen. Alltså det är ju inte så stort stöd för kungen. Jättestort stöd för Victoria. Har han brytt sig om detta tidigare? Nej. Nej. Han vänder sitt lilla blad och går vidare med livet och har det gott. Hanna Olsson, är du rädd att storebror ser dig? Nej, jag är kanske en av de minst paranoida. Jag får ofta själv för det här. Jag är ju inte alls rädd för storebror. Jag har liksom inte, jag kanske hängt med lite för dåligt i debatten också. Men jag har ju en tes om att det beror på att jag är 80-talist. För alla 70-talister jag känner är livrädda för Facebook och NSA och USA och allt möjligt som kan se en. Och jag är inte alls rädd. Jag kanske bara är ung och dum, jag vet inte. Men nej, jag är inte rädd. Vi ska faktiskt prata om det nu, för det finns människor som är oroliga för det, eller hur, Brang? Det stämmer, Karin. Ja, ansiktstrender är på tapeten för tillfället. Men vi pratar inte om kosmetiska eller kirurgiska eller polisongtrender, utan det faktum att NSA sedan april i år har registrerat miljontals ansikten från webben som ett sätt att identifiera människor. Detta har lett till en motståndsrörelse där folk sminkar sina ansikten som ett sätt att protestera och undgå massövervakning och registrering. Några av dem är Elin Andersson och Ebba Karlsson, bägge två aktiva i Ung Pirat, som är Piratpartiets ungdomsförbund. Välkomna! Och Elin, du har ju redan nu börjat sminka dig lite. Det ser ju fint ut. Jag börjar tänka på A-Team, det är en sån gammal tv-show från 80-talet. Ah, ja. Nog med det. Berätta, Elin, vad är det som NSA egentligen sysslar där med ansiktsregistrering? Varför? Ja, den officiella anledningen är ju att man vill stoppa terrorister och andra hemska människor i världen. Men
vad är då poängen med att registrera precis alla? Vi är uppe i hundratals miljoner ansikten som bara ligger i databaser, och jag tror att det här är information som NSA väntar på att använda emot oss. Men bör man då vara nöjd? Jag menar, många gör selfies, det är en trendig grej liksom, som man lägger upp på Instagram. Mm. Ibland så taggar man folk på bilder som man lägger upp på Facebook. Bör man vara nöjd och inte göra det längre? Man behöver nog tänka på vad det innebär att man gör det här. Till exempel så gillar föräldrar att lägga upp bilder på sina barn redan från att de föds. Vad betyder det här för barnets liv i framtiden när hela dess liv finns online för alla att se? Det är den typen av konsekvenser som jag tror att vi måste ha mer av en politisk debatt om. För det saknas. Vi bara låter det här hända utan att riktigt prata om vad det innebär för folk. Och det tycker jag är lite obehagligt. Ebba, ser vi en ny typ av massövervakning som sker? Absolut. I och med internet så har ju liksom staten fått en enorm möjlighet att övervaka varenda liten detalj i var människas liv. Och det är inte någonting vi vill se i vårt samhälle. Det blir liksom Big Brother. Men det finns ju sätt att skydda sig mot Big Brother som du nämner. Man kan ju sminka sig. Hur går det till? Hur kan man sminka sig bort från massövervakning? Ja, det är teknologi bakom. Så här, om du lägger upp en bild på Facebook, då föreslår Facebook att det här är ett ansikte liksom, och att du kan tagga dina vänner här. Det är en typ av mjukvara som liksom arbetar med att identifiera ansikten. Liksom, vanligtvis har man liksom två ögon, du har en näsa liksom, och en mun. Och det här är ett mönster som går att känna igen både liksom för kameror och för den här typen av mjukvara. Men när du målar såna här kraftiga streck över ansikte, eller det behöver inte vara streck, du kan använda en frisyr. Är det olika delar av ansikten man bör måla för att sudda bort? Alltså, det handlar om att skapa asymmetri och bryta av kinder är stora fält liksom, som skiner liksom, och om de är avbrutna med liksom, streck så identifieras inte det här jag som ett ansikte. Det var en tjej här som bad att ta bild på oss, och så behövde jag springa fram till henne och fråga om det funkade. Så när hon skulle ladda upp bilden på Facebook föreslog Facebook att Ebba är en person, men jag var en del av bakgrunden. Intressant. Väldigt spännande. Då kanske de kommer ta underkropp, överkropp och tro att det är ett ansikte, eller hur? De slutar säkert inte försöka. Vet du vad, du ska ju sminka Ebba, för Ebba, du är inte sminkad just nu. Så vi ska faktiskt följa den här processen, och i slutet av programmet ska vi se, ja, hur kommer du se ut när man har sminkat bort dig från massövervakning? Så är det. Jag tänkte, Karin, du kanske också är sugen på att bli sminkad, eller vad säger du? Brang, jag är ju den minst paranoida människa som finns. Jag kör bara med proffssmink, sån är jag. Efter pausen så kommer vi prata om den vänstervåg som verkar gå över landet. Hur blev det så här? Hanif Bali kommer hit, det gör också Ali Esbati, och det gör Fredrik Federley, och de ska hjälpa oss att reda ut det här. Efter pausen är vi tillbaka. Du tittar på partiprogrammet, och efter 8 år med alliansen så ser det ut som att väljarna har tröttnat, inte minst de unga. Så ser det ut i opinionsundersökningar, och så såg det ut i valet till EU-parlamentet. Och det enda Reinfeldt faktiskt återkom till under valnatten var ju att det finns en ny vänster. Frågan är, varför blåser de här vänstervindarna över Sverige just nu? Nu säger jag välkommen till Hanif Bali från Moderaterna. Välkommen hit. Tack så mycket. Ali Esbati från Vänsterpartiet och Fredrik Federley ifrån Centern. Hanif Bali, jag börjar med dig. Moderaterna, ditt parti, tappar stort bland unga kvinnor. Kvinnor 18-29 år, där är stödet bottenlågt. Det ligger på lite drygt 14%. Vad är det som gör att ni har så svårt att attrahera den väljargruppen unga kvinnor? Ja, den exakta anledningen, det är lite svårt att säga det. Visst hade jag löst det imorgon. Men jag tror det är mycket om att vi måste leverera svar på hur karriär, hur glastak med ett moderat budskap kan sprängas och bana vägen för kvinnor. Det tror jag är utmaningen helt enkelt, att vi måste formulera ett budskap som väljarna tycker är trovärdiga. Och då duger det inte egentligen att när vi får frågor om diskriminering på arbetsmarknaden och de glastak som finns för kvinnor, att vi säger jobbskatteavdrag eller ekonomisk finansiell stabilitet. Det är ju såklart viktigt, men väljarna kräver ju också mer svar än bara det. Fredrik Federley, alliansen har ju tappat i stort bland många sympatisörer, har ju helt enkelt försvunnit. Vad har ni gjort för fel senaste 8 år?
Jag tror inte vi har gjort så mycket fel de senaste 8 åren som att vi hade snarast möjligen menat att det är den djupa finanskrisen. Det är väl belagt i forskningen att alltid i orostider, ekonomiska orostider, så är det regeringen som drabbas. Nu har vi en tidsrymd kvar fram till valet att visa att det är vi som har den bästa jobbpolitiken, det är vi som kommer att klara välfärden. Jag kommer direkt idag från Bryssel där mitt nya uppdrag kommer vara. Jag kan säga att debatten som har varit både i den liberala gruppen där vi har varit på ett helt annat sätt än hur den är här hemma i Sverige. Det är en massarbetslöshet som är långt mycket högre än i Sverige. Man har växande budgetunderskott. Man belånar sig allt mer. Vi har kunnat välja med alliansregeringens hjälp en annan väg som har gjort att vi har betalat av på skulderna och därför står mycket starkare idag. Vi måste också föra ett framtidsbudskap som ger hopp åter till människor. Det är den största uppgiften vi har. Ali. Som sagt, 8 år har alliansen regerat. Nu är det en vänstervåg på gång. Är det så att folk tycker att 8 år, de är gamla nu. Är det därför folk väljer vänstern? Ja, alltså man ser 2 skäl. Det ena är ju att högerpolitiken har lett till dåliga saker. Det andra att högern är väldigt, väldigt dålig. Så som vi såg i det här programmet innan när någon stackars entertainment-entreprenör försöker liksom jucka igång ett ganska dött politiskt projekt då, som alliansen är idag, så funkar inte det särskilt bra. Men det vi också kan konstatera att under de här åren så har det ju inte varit i folkdjupet någon egentlig högervåg. Om man ser på en del väldigt viktiga frågeställningar som vad man tycker om välfärden, om den ska vara offentligt finansierad eller inte, vad man tycker om stora inkomstskillnader och så vidare, så ser man inte en stor rörelse åt högerhållet. Däremot så har man uppfattat det som att många har uppfattat det som att man vill ändå pröva de nya moderaterna och det som de gick till val på. Och resultatet av det tror jag många har insett idag är kaos och ökad ojämlikhet och många, många dåliga grejer. Så att man vill pröva någonting annat. Men vad den betyder, vad det leder till, det får vi ju se. Så om vänstervåg betyder vänsterpolitik efter valet så är det bra. Om det bara leder till att man markerar och så händer ingenting så är ju det ett misslyckande för oss i vänstern. Så det gäller att vi har ett stort ansvar nu. Hanif Bali får svara på det. Det var en ganska hård attack på er politik. Om man tittar på opinionsundersökningarna så är det så att Miljöpartiet har ett lägre resultat nu än 2010. Socialdemokraterna är ungefär samma resultat som fick Mona Sahlin att avgå. Och tittar man på de som har ökat är faktiskt Vänsterpartiet. Och vad vi ser är att Sverigedemokraterna har ökat. Det kan jag inte kalla en vänstervåg direkt. Men det vi ser är att Moderaterna är faktiskt de som vi har blöder till soffan. Och det är där vi måste mobilisera. Vi måste ge ett framtidsbudskap som människor tycker är bra och därför och vinna tillbaka våra väljare. Jag måste komma in där. För jag tänkte på efter om vi pratar om EU-parlamentsvalet. Efter valsanalyserna handlade mycket om att alliansen hade missat frågan om jämställdhet, hade missat frågan om miljö. Fredrik Federley, ni har ju omvärldsanalytiker staplade på varandra. Ni har statistik på allt. Hur kunde ni missa det? Vilka är vi alliansen. I det här fallet? Det är säkert så att det finns en massa sådana. Jag har inte tillgång till dem. Men jag skulle vilja understryka och korrigera Hanif Bali lite. Alltså, vänstervågen finns. Därför att jag anser att vi bör räkna med Sverigedemokraterna som är tydligt vänsterparti. Det är ett rasistiskt vänsterparti i svensk politik. Det syns också hur man röstar i ett antal skattefrågor och annat. Och där i finns vågen. Så det är lite förstärkning av vänsterpartiet. I övrigt så är det Sverigedemokraterna som består av den här vågen. Och det här är ju ett uppdrag för oss i alliansen att kunna krossa det. Vi pratar också om stora delar av landet som känner ett utanförskap. Vi pratar om bruksorter där jobben har flyttat, där man känner att man ingen ser oss. Det kommer vara en stor utmaning för alliansen att bryta den känslan av hopplöshet och utanförskap. Men frågan är, Ali Esbati, ni blir ihopklumpade där med Sverigedemokraterna. Ja. Nej, men jag tror att det syns att alliansen är, liksom, är upplösning och att den bittra högerns nya ideologi är snarare surrealismen, kan vi kalla det för. Alltså att man pratar om saker som inte har någon riktig koppling till verkligheten. Men ni röstar med Sverigedemokraterna. Det som sker är ju att den här regeringen som vi har nu under den här mandatperioden från 2010 till 2014 har ju suttit på grund av att man kan räkna med att Sverigedemokraterna är 9 i fall av 10 röstar inte mot regeringen. Så det är så det har sett ut. Men Sverigedemokraterna också, deras framgångar som nu har brutits de senaste månaderna är ju också ett resultat av en känsla av att politiken är meningslös, att man inte kan ändra på saker, att man vill ha en förändring av det. De svaren som de ger är oerhört farliga, oerhört dåliga och leder till ett samhälle som inte är till för alla. Det gäller för oss i vänstern i bred bemärkelse att kunna ge andra svar som handlar om att vi faktiskt vill bygga ett
samhället som korrelerar, som hänger ihop med de värderingar som finns i det svenska folket idag, där man vill ha ökad jämlikhet, man vill ta tag i klimatfrågorna och man vill ha jämställdhet mellan män och kvinnor. Men Hanif Bali, du var inne på det här lite tidigare, men alltså, hur trovärdigt blir det om Moderaterna plötsligt nu framför till valet ska profilera sig som ett jämställdhetsparti och Folkpartiet ska bli ett grönt parti? Ni har väl de kärnfrågor ni har? Ja, men jag tycker att vi ska använda de kärnfrågor vi har till att gynna just det budskap som människor efterfrågar hos oss. Jag tycker vi borde definitivt driva frågan om viten mot företag som har för stora skillnader i oförklarliga skillnader mellan inkomster mellan kvinnor och män. Där bör man definitivt bli hårdare och ha ekonomiska sanktioner. Och det är någonting Moderaterna är duktiga på. Vi är duktiga på ekonomi, vi är duktiga på att ha ordning och reda och vara tuffa. Och det ska vi utnyttja för att gynna just denna fråga. Alltså de enda som man har varit tuffa mot under den här perioden är ju sjuka och arbetslösa. Ja, men det är någonting som folk börjar reagera mer och mer mot. Att det är inte acceptabelt till ett välfärdssamhälle. Alltså, vi bildsätts här att vi inte har någon verklighetsförankring etc. Men det här är en person som alltså, uttrycker på något sätt att Sverige är kaos, att Sverige är förfall. Det stämmer ju inte. Snarare är det ju tvärtom. Sverige är ju den bastion i Europa av just ordning och av just stabilitet. Våra utmaningar är mer långsiktiga. Jag tänkte så här. Just nu det är många som menar på att folk rör sig mot ytterligheterna när liksom samhället krasar och det är ekonomiska kriser. Och det är en av anledningen till att vi ser den högerextrema frammarschen i Europa. Hur ser du på det? Nej, men igen då, som jag var inne på, så tror jag att också en del av de högerpopulistiska krafternas framsteg runt om i Europa beror på att man har tappat förtroendet för att politiken kan leda till förändring. Politiken kan ge hopp. Och det är klart att om hela den ekonomisk-politiska debatten i Sverige till exempel handlar om vem som bäst kan justera något tekniskt överskottsmål som det idag gör i stor utsträckning mellan Moderaterna och Socialdemokraterna, då har vi ett stort problem. Och då kan också den typen av partier växa. Det är det jag säger, att vi som tillhör vänstern, vi har ett stort ansvar för att kunna erbjuda hopp på ett samhällsprojekt som leder till någonting annat efter valet. Som med andra ord, det är trenden som gör att vänstern kommer framåt. Men alltså, jag tycker det är gärna trendig också, men vi behöver göra saker efter valet. Det blir tydligt här att Ali Esbati vill leverera är inte faktiska reformer som gör det bättre för människor, utan ett tal som gör att man känner igen sig. Och det var ju det som Gudrun Schyman lyckades lyfta Vänsterpartiet till oanade höjder. Jag jobbade i LSS-omsorgen på gruppboende, hörde Gudrun Schyman som partiledare tala. Jag kände att hon var den enda som såg vår situation som jobbade delade turer. Men hon hade inga förslag som gjorde situationen bättre. Och det är här som alliansen kanske har gått in egen fälla. Vi har hela tiden jobbat med att förstärka ekonomin för de som har det värst. Göra det lättare för de som är längst ifrån arbetsmarknaden att komma in. Men vi har glömt beskriva deras vardag. Och det är en uppgift vi har några månader på oss att göra. Hörrni, vi ska faktiskt börja avsluta det här. Jag tänkte bara till sist fråga er. Ali Esbati, först till dig. Alltså, hur ska vänstern fortsätta och segla nu då på de här vindarna? Ge oss dina topp tre förslag fram till valet. Ja, men det är just genom att inte... Alltså, jag beklagar ju Fredriks Gudrun-trauma här. Men det som är poängen här är att vi behöver just leverera konkret politik för en starkare arbetsrätt, alltså att osäkerheten på arbetsmarknaden måste vi göra någonting åt. Vi behöver ha en politik för minskade inkomstskillnader och vi behöver ha en politik för jämställdhet i bred bemärkelse, till exempel att individualisera föräldraförsäkringen. Och Hanif och Fredrik, väldigt kort, hur ska alliansen vända denna brutala underläge? Jag tror vi måste ha en gemensam berättelse om klassresan, om att kombinera en berättelse där både ungdomen i bruksorten och ungdomen i förorten känner att det här är en berättelse som tilltalar oss båda. Där man har en gemensam vision och metod hur vi ska få människor att lyfta sig själva av egen kraft och tillsammans med samhället att få jobb, hamna i ett innanförskap. Den berättelsen måste Moderaterna bli duktigare på och alliansen duktigare på att berätta. För den ekonomiska politiken vi för, den är bra. Fredrik Federley, hur ska alliansen hämta hem fram till valet? Det handlar om att nästa mandatperiod måste fokuseras på att de som står längst ifrån arbetsmarknaden, de som inte känner hoppet idag, ska börja känna det igen. Den som har haft jobbet under den ekonomiska krisen, när det har varit låg ränta och vi har kunnat sänka skatterna, de har haft det bättre än någonsin. Nu är det dags att
se till att utbildning och jobb kommer också till de delar av landet som känner sig bortglömda. Och det här är oerhört viktigt, att vi inte får en social och regional klyvning av landet, utan att vi kan återföra oss till en politik som gör att alla känner tro och hopp för framtiden. Mm. Där får vi sätta punkt. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack Hanif Bali, Ali Esbati, tack också Fredrik Federley. Och vi har våra kära experter här. Säger ni, har ni blivit klokare? Har ni fått svar på vänsterns framgång? Hanna? Jag har fått svar på hur den här valrörelsen kommer att se ut, och det gör mig väldigt glad, för det här blir en väldigt spännande och livfull diskussion. Den som trodde att valrörelsen kommer att handla om att folk slår överskottsmål i huvudet på varandra, den har fel. Det är jättespännande, och vi kommer att få se väldigt många förslag, tror jag, just från Moderaterna på hur de ska lösa jämställdhetsfrågan. Och berättelsen om Sverige nämndes här, det är ju alltid väldigt viktigt i valrörelsen också. Vem som berättar, den som ligger närmast väljarna. Berättelsen om Sverige, Soraya. Alltså jag tappar hakan någonstans vid Sverigedemokraterna är ett vänsterparti, och sen hade ni förlorat mig allihopa. Jag var så här. Ja, du sonade ut sen. Nej, men jag hörde faktiskt inte resten. För där någonstans så bara, vänta, vad sa han? Och sen så var det lite dåligt ljud, så jag hörde inte riktigt varför. Och så satt jag och försökte så här tolka om vad det var, så ni tappade mig där. Tyvärr, förlåt. Ja. Jag är inte klokare helt enkelt på varför vänsterpartierna, varför det går så bra för vänstervågen just nu. Intressanta reflektioner. Hanna, Soraya, var med oss. Och Karin, över till dig. Tack snälla du. Nu är det dags att åter säga välkommen till partiprogrammets egen retorikexpert. Och det är ju självklart Aron Flam. Hej på dig. Hej. Hörru, var du fångat i den politiska djungeln den här veckan? Jo, Karin, feministiskt initiativ som det gick väldigt bra för i Europaparlamentsvalet. De kritiseras nu för att sakna en trovärdig ekonomisk politik. Och då har Gudrun Schyman sagt så här till Svenska Dagbladet: det som pågår är något större än att det kan trängas in i några kamrersliknande räkneövningar. Gudrun tycker alltså att vi ska byta ekonomiskt system från pengar till fördomar, och det gäller att ha så lite som möjligt. Fast det kommer fortfarande vara ett socialistiskt system, så alla kommer ha lika lite. Men menar hon inte bara att allt inte går att mätas i pengar? Nej, Karin, Gudrun är faktiskt uppenbarligen ute efter att ruinera folk med fördomar. Alla som vill glädjas med FIs framgångar men ändå inte känner att de hör hemma just i det partiet kan komma till mitt nybildade parti, Chauvinistisk reträtt. Den kampen säger jag lycka till med. Tack. Vad har hänt med er? Alliansen vill ju ha skolundervisning redan från 6 års ålder, och nu kontrar Miljöpartiet och vill ha mer lek och skapande i centrum för 6-årsverksamheten. Agneta Luttropp, riksdagsledamot för Miljöpartiet, säger så här: de negativa effekterna förstärks för de som redan har det svårt om utbildningen blir alltför formaliserad tidigt. Mm, och vad betyder det? Miljöpartiet tycker inte att skolan ska behöva ägna sig åt utbildning. De vill att det ska vara mera lek och larv, ungefär som på deras egen partikongress. Det är en sån miljö som de riktigt bra förslagen uppstår. Det är inte bra med lite mjuk övergång från lek till allvar, Aron. Absolut, Karin. Miljöpartiet har verkligen satt sig in i hur barn fungerar. Barn är ju fruktansvärt naturligt strukturerade individer. Och det vi vuxna kan lära dem, det är saker som hur man har roligt, leker och pratar med främmande män på lekplatsen. Men barnen är ju trots allt på framtid. Har det hänt någonting på arbetsmarknaden? Ja, faktiskt. Sven-Otto Littorin, om du kommer ihåg honom, han har gått ut och sagt att han inte tror på fas 3. En åtgärd som han själv har utformat. Han sa så här: ja, fas 3, vem kan gilla fas 3? Det är det väl ingen som gör. Och det roliga med just det här uttalandet, Karin, det är att det är precis lika sant om man byter ut fas 3 mot Sven-Otto Littorin. Lyssna på det här: ja, Sven-Otto Littorin, vem kan gilla Sven-Otto Littorin? Det är det väl ingen som gör. Elakt, Aron. Lite. Det anmärkningsvärda här är väl den som att han som födde fas 3 faktiskt har dissat det så hårt. Nej, Karin, det mest anmärkningsvärda här är att han fortfarande har kvar det där skägget. Det är helt sjukt faktiskt. Retorikexpert, skäggexpert Aron Flam, ge honom en applåd allihopa. Över till dig, Berang. Skönt med lite skäggexpert med tanke på att jag har skägg. Tack Karin och Aron. Malvina, är våra tittare sugna på att sminka sig för att just slippa massövervakning? Ja, det är en diskussion om massövervakning här i chatten i alla fall. Det råder delade meningar. Det här är ett ämne som brukar engagera våra läsare och tittare väldigt mycket. Vi har en tittarfråga just lite tidigare här som löd: är du rädd för massövervakning? Och då har vi en person som säger nej, de som är rädda har något som de döljer. Tvärtom, framför mer videoövervakning för att förhindra brott.
Men det råder väldigt delade meningar om den här saken. Vi har även en kommentar från Jonathan som säger att han blir rädd när han tänker på vad som skulle kunna hända om all den här informationen som finns registrerad hamnar i fel händer. Tack för uppdateringen, Malvina. Och efter pausen så ska vi få höra varför 2014 har blivit de lesbiskas år. Vi är alldeles strax tillbaka. Stanna kvar. Du, där var Fredrik med kameran. Du kollar på partiprogrammet och ni vet hur det har varit de senaste åren. Bögarna har torkat sina tårar. Nu hävdar flatorna att det är deras tur att ta plats i debatten. Och 2014 har onekligen börjat med kraft. Kolla på det här. Våren 2014 har tillhört flatorna. Unga lesbiska tjejer har den senaste tiden tagit allt större plats i offentligheten. På SVT Flow har vi kunnat följa sex tjejer som gillar tjejer i reality-serien Flator. Svenska artister som Beatrice Eli och Silvana Imam har gjort musik om lesbisk kärlek. Och de gamla herrklubbarna har fått sällskap av hippa separatistiska klubbar för tjejer. Även i litteraturen har den lesbiska trenden gjort sig gällande i vår. I Liten handbok i konsten att bli lesbisk får vi veta att lesbiskt sex är något alla borde utforska. För heterosexuella kvinnor kommer till himlen. Flator kan komma hur många gånger som helst. Fyndigt! Nu säger jag välkommen till Matilda Tudor och Mia Lodalen som har skrivit boken Liten handbok i konsten att bli lesbisk. Välkomna hit. Tack. Välkommen också till dig, Emma Jenny Larsson, som är med i SVT:s reality-serie Flator. Först vill jag bara kolla, hur kommer det sig att flatorna dominerat så hårt den här våren? Är det något speciellt som har hänt? Jag tror kanske egentligen inte att det är någonting speciellt som har hänt precis just nu. Men det har ju pratats om det, om en lesbisk vår. Och vi har väl sagt det att det kanske är en blygsam liten vårbris, inte en full utblommad vår. Men med tanke på hur fullkomligt den fullkomliga frånvaron av flator i media tidigare, så blir det ju ganska påtagligt att nu har det varit rätt mycket. Och vi tänker ju att våren, det är ju förstadiet till sommaren. Det är ju löftet om det som komma skall. Och med den här boken ute i handen nu, så tror ju vi det, att den sommaren, den är på intågande. Mm. En sommarorkan. Emma Jenny, du har ju varit med i SVT:s reality-serie Flator. Hur skulle du kort beskriva programmet för de som inte har sett det? Flator är en reality-serie som handlar om sex unga tjejer som lever sin vardag i Stockholm. Vi är alla väldigt olika, men det vi har gemensamt är just att vi är flator. Mm. Varför är det viktigt med ett sånt program? För att krossa fördomar, och det är därför jag är med. Att folk tror att en flata ser ut på ett visst sätt och är på ett visst sätt, men det är verkligen inte så. Mm. Vad har du fått för respons? Positivt. Allt har varit jättepositivt, och folk har sagt att de har vågat komma ut och att de kan stå för vem de är. Mm. Och Mian Lodalen och Matilda Tudor, ni har ju skrivit den här boken då, handboken i att bli lesbisk. Varför gjorde ni det, Mian? Ja, det korta svaret på det är ju att under många år så har vi hört heterosexuella kvinnor sucka: åh, jag önskar att jag också vore lesbisk. Och nu kommer ju svaret: ja, men bli det då. Så man kan säga att med så här varm hand guidar vi kvinnor som är nyfikna och som funderar på om de kanske inte har utforskat hela sin sexuella potential. För vi vill ju ändå, vi vill göra gällande då att sexualiteten är mer öppen och mer flexibel och mer flytande än vad man kanske hittills har gjort gällande. Ni skriver ju, det går om man vill, skriver ni i boken, om att bli lesbisk. Ni har till och med ett 12-stegsprogram för hur man ska kunna bli det. Är det så enkelt så att man bara kan bestämma sig för om man tänder på en tjej eller på en tjej eller kille, Matilda? Nej, jag tror inte att det är så enkelt att vem som helst kan göra det. Jag tror att det är precis så som Mian sa här tidigare, att sexualiteten är mycket, mycket mer mångfacetterad än vad som traditionellt görs gällande. Och att en hel del människor nog kan ha en outforskad potential på grund av att vi lever i ett samhälle som väldigt hårt uppmuntrar oss och trycker oss mot att leva heterosexuellt. Men sen så är det ju givetvis så att det finns människor i ytterkanterna som kommer att
att vara liksom hopplöst hetero och homo oavsett. Va? Så att det handlar kanske mer om att närma sig den här gråskalan där i mitten. Emma-Jenny, jag tänker på, du har ju erfarenheter av både hetero- och homosexuella relationer. Kan man välja vem man tänder på? Ja, självklart. Det kan man. Innan jag blev lesbisk så visste jag inte ens att man kunde gå över till den sidan. Utan jag tänkte liksom att det är klart att jag ska vara med en kille. Men sen så när jag väl började utforska så förstod jag att jag kunde lika mycket. Fast, som... För mig låter det här lite som så här homofoba religiösa grupper brukar säga att du kan om du vill. Om du bara ber tillräckligt mycket, men då kan du bli kär i en man eller bli kär i en kvinna. Mian Lodalen, funkar det verkligen på det här sättet? Nej, men jag tycker det är jättebra att du ställer den frågan. Därför att det, precis som Matilda sa också, så kommer det alltid vara sådana här så, obotligt homo. Sådana som jag själv. Jag är någon som inte kan botas. Liksom. Och ohjälpligt. Inte ens med bön. Nej, inte ens med förbön. Och, men alltså, den stora skillnaden här, alltså, det finns ju de religiösa retoriker som menar på så att hej, titta, nu säger ju gayrörelsen själva att de kan botas och så här. Men att jämföra homo- och heterorelationer eller homo- eller heterosexualitet, det är två helt olika saker. Vi kommer inte så som homon i alla tider har utsatts för hot om dödsstraff, fängelse, piskrapp. Vi kommer liksom inte förorda fängelsestraff och vi kommer heller inte förorda elstötsbehandlingar som homon har utsatts för. Mm. Så att det går ju liksom inte att jämföra på samma dag. Mm. Och det här heterotåget, vi lever ju liksom i massiv propaganda, heteropropaganda, där man säger det finns ett sätt att leva och som premieras. Mm. Så att risken att missa heterotåget, Karin, det är nog ganska liten. Jag tror att du kommer med lite så här ton och säger bara så här, okej, det finns ett sätt till att leva. Er bok är verkligen skriven med glimten i ögat. Samtidigt så förespråkar ni ju verkligen samkönade förhållanden som att de vore bättre än heteroförhållanden. Vad är det för fördelar med ett lesbiskt förhållande jämfört med ett heteroförhållande, menar ni, Matilda? Ja, alltså generellt så kan man väl säga att det finns en större förhandlingsbarhet om hur man kan skapa kärleksrelationer och vem man kan få vara som människa i relation till en kärlekspartner bland människor som inte lever heterosexuellt, för att man inte har en lika tydlig mall för hur man ska vara som kvinna och hur man ska vara som man i relation till varandra. Så därför så finns det kanske från relation till relation eller liksom generellt ute i det här communityt en mer flytande skala kring hur man kan organisera kärlek. Mm. Så det är ju en stor lättnad givetvis för många, som många tycker är väldigt skönt. Det är inte liksom förutbestämt vem det är som ska ta disken och vem som får fisa högt i relationen, utan liksom kan finnas en större rörlighet. Emma-Jenny, är det här någonting som du har erfarenhet av också, att det är på det här sättet? Ja, absolut. Ja, jag kan bara hålla med att det är så. Och det var därför jag också valde just att vara med tjejer, för jag är ju så trött på att en kille ska göra det och en tjej ska göra det. Liksom nu kanske till och med min flickvän vill bära barnet som ska bli mitt barn också. Så att, jag håller med. Om man ska titta lite bakåt, Mian, du är ju ändå den lesbiska veteranen här inne. Hur har de lesbiska situationen förändrats de senaste 20 åren? Och hur har platsen i samhället förändrats för de lesbiska? Jag stod ju här och hoppades på att jag skulle få säga alla de här positiva sakerna då. Som att man liksom får en massa mer tid, till exempel. Lesbiska har en timme mer fritid varje dag och ett mycket bättre sexliv. Men det har ni ju redan sagt. Heteron kommer till himlen, flator kan komma hur många gånger som helst. Vi har en dubbel så hög orgasmfrekvens. Så fick jag det sagt. Nej, men det har väl ändrat sig något helt oerhört. Jag trodde väl aldrig att jag skulle stå här i min ungdom och leva i ett samhälle där man har genomfört alla de reformer som vi har genomfört. Och det är också, handlar också om tv-program som det som du och ni medverkar i, Flater. Att det överhuvudtaget skulle existera någonting sånt i SVT. Det trodde inte jag när jag var 20 år. Men man ska också veta det att vi brukar prata om det, Matilda och jag, när vi har suttit och skrivit den här boken också, att den här frihetstiden, den här tiden av att vi har fått de här mänskliga rättigheterna, de demokratiska rättigheterna som har varit självklara för heterosexuella, den här tiden är så här liten i ett historiskt perspektiv. Och vi måste hela tiden vara beredda att återerövra de här rättigheterna som vi har fått. Mm. De här mänskliga rättigheterna. Så det är inget, vi får se. Låt oss snacka om 10 år. Jag är ganska rädd över den. Det här är ett politiskt program. Jag är rädd över den utvecklingen som sker i Europa med de fascistiska partier som tar i sig in i alla parlament och även i Sverige. Så att, ja.
jag hoppas att vi också får se en mer demokratisk och antirasistisk och mer tillåtande vår. Hörrni, ni har ju en väldigt pedagogisk slöjdlektion i boken i hur man gör sin egen strap-on. Ja. Lite avancerat möjligen. Men om vi börjar tidigare i processen med en kort och kärnfull flatskola. Hur ska man göra om man är nyfiken på att byta killar mot tjejer? Vad säger du, Matilda? Ett första steg kanske kan vara att tillskansa sig lite lesbisk kultur. Kolla på lite flatserier kanske. L-Word eller Orange is the New Black eller någonting sånt. Där det finns huvudkaraktärer som man kan identifiera sig med och som begär andra kvinnor. Så det tror jag kan vara ett bra sätt. Och läsa böcker, säger författare. Jag är inte bara den, men alltså även liksom romaner tycker jag måste som författare. Och sen så att befinna sig i sammanhang där man faktiskt träffar flator. Så att man kan få kanske på ett självklart sätt bli tagen för icke-straight själv. Och också bli lite raggad på och sådär. Som och svepas med i den här vågen utav flathet. Hörrni, supertack för att ni kom hit. Och jag vänder mig till experterna på hyllan och frågar dig naturligtvis... Hanna Olsson, ditt gamla hetero. Känner du att du vill byta lag? För det första, vilken heteronormativ fråga jag fick nu. Ja. Varsågod. Nej, jag vill ju hålla mina fiender så nära som möjligt, så därför så bor jag med patriarkatet. Du bor på patriarkatet. Soraya, ni brukar ju ha fingret i luften på Nöjesguiden. Är det här mer än en trend? Nej, men alltså det är ju jättekonstigt. Det är ju som att säga att homosexualitet är en fas. Alltså, det är klart att det inte är en trend. Däremot kanske fler heteros kan få upp ögonen och respektera mer och förstå att det handlar om mänskliga rättigheter. Liksom. Men så kul att ni nämnde Gubbhem, den här separatistiska klubben i inslaget. Det är min klubb. Ah, det var du som var med och startade den. Ja. Hörrni, vi lämnar över till Berang och Malvina. Tack så mycket, Karin. Malvina, du var ju ute och golfade igår faktiskt med Navid Modiri. Berätta lite om det. Han ska ju möta Jimmy Åkesson i en ganska omtalad golfrunda nu på måndag. Och faktum är att Navid, han har aldrig riktigt golfat tidigare, så han behövde öva, så han gick ut och tränade med sin kompis. Och Jimmy Åkesson, han är en ganska van golfspelare, så vi får se hur det gick. Är du en van golfspelare? Det kan man inte påstå. Jag testade och träffade inte ens bollen faktiskt. Vi ser fram emot att se inslaget. Det kommer vi se efter pausen. Vi kommer dessutom plocka upp den senaste debatten kring just det här med vilka politiska protester är okej eller inte. Ska det spelas golf eller ska det blåsas i vuvuzelor? Det är du. Vi är alldeles strax tillbaka. Var kvar med oss. Välkomna tillbaka. Du kollar på partiprogrammet och på måndag så ska artisten och faktiskt en av årets sommarpratare, Navid Modiri, ut och golfa med Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson. Han har betalat 50 000 kronor för detta. Pengar som han har samlat in och som går till Sveriges Radios Musikhjälpen. Vi var självklart med när han övade på putten. Okej, kom ihåg, inget skratt. Varför vill du golfa med Jimmy Åkesson? Det har inte så mycket med golf att göra, utan det har att göra med att jag tillsammans med flera personer driver ett nätverk som heter Sverige 3.0. Så vi har ju de senaste 2 åren jobbat väldigt mycket med samtal och främst då gränsöverskridande samtal. Att det är viktigt att prata med människor som kanske inte har exakt samma värderingar som du själv. Och jag kan sakna den sortens samtal idag. Många av de politiska samtalen drivs i form av debatter och det handlar om att ha rätt eller fel. Och även om jag kan tycka att väldigt mycket av det som Sverigedemokraterna står för är direkt smärtsamt att höra, så tror jag att jag kan lära mig mer genom att prata med personer som inte tycker exakt som jag. Kolla, mycket rakare. Kommer det bli dålig stämning, tror du? Det hoppas jag att det blir ibland. Jag tror att dålig stämning är bra för samtal om man kan hantera det. Jag har inga problem med dålig stämning eller att vara obekväm. Jag kommer inte gå in för att skapa dålig stämning. Men någonstans så tror jag att det är viktigt att kunna vara öppen för att det kan uppstå. Jag har fått kritik i form av att det här kanske legitimerar SDs politik. Att det här gör rasism rumsrent. Men jag tror att vi måste också komma ihåg att genom att Sverigedemokraterna sitter i riksdagen så är de idag
legitimerade av 10% av Sveriges röstberättigade befolkning. Det jag gör är inte att legitimera SD. Det jag gör är att ta ett samtal som i längden syftar till att skapa ett samhälle där människor är närmare varandra. Vad hoppas du att Jimmy Åkesson får ut av mötet med dig? Nya intryck, nya perspektiv. Jag tror att när man är så olika som jag tror att vi är, så går det nog inte att komma ifrån ett samtal och inte ha förändrats. Hur kommer det gå då? Vem vinner matchen? Jag tror att han förmodligen kommer vinna golfen. Men jag tror att vi kommer vinna i det stora loppet. Välkomna, ska jag säga då, till Karin Pettersson som är Aftonbladets politiska chefredaktör, liberale debattören Fredrik Segerfeldt, journalisten och krönikören Irena Pochard och sist men inte minst Linda Nordlund som är ordförande för Liberala ungdomsförbundet. Ja, en golfrunda med Jimmy Åkesson. Vilka av er skulle kunna tänka det? En handuppräckning. Handuppräckning. Ah, ni funderar. Jag spelar inte golf. Ni spelar inte golf. All right, ingen av er. Nej. Jag skulle nog bli förbannad och bli provocerad och inte... Då är det dåligt att ha liksom tillgång till en hjärnfemma, tänker jag. Ja, precis. Irene, du säger ju nej, så som resten av gruppen. Varför? Jag vill inte göra aktiviteter med någon som inte vill att sådana som jag ska ha samma rättigheter i Sverige. Någon som tycker att muslimer är ett hot och som ser människor som olika värda. Jag har ingen lust att spela golf med en sån person, helt enkelt. Linda, vad säger du? Vad är rätt metod för att bekämpa rasism? Jag tror att det är enormt viktigt att det är så många nu som har valt att ta ställning antirasistiskt. Och jag tycker det är väldigt, väldigt tråkigt det vi ser nu, att den antirasistiska rörelsen splittras. Att du skrev i din text att den som är vit och man inte får, och liberal inte får uttala sig. Och det tycker jag är väldigt, väldigt synd. För jag tror att ju fler vi är som står upp mot rasismen, desto bättre är det för det svenska samhället. Och jag tror att enda sättet att mota Sverigedemokraterna i grind, det är att ta debatten med dem. Att visa på att vi har alternativ och vi drömmer om ett annat Sverige. Irene, du har ju skrivit just det här att vita liberala debattörer är de som föder rasismen idag. Förklara lite närmare, vad menar du med det? Jag har inte sagt att de inte får uttala sig, för det första. Och de föder ju inte genom att vara liberala vita män. Det jag vänder mig emot är det sättet de har kritiserat andra människors antirasistiska kamp. Det är att de har varit emot de här högljudda protesterna, och jag tycker inte att de har tagit hänsyn till att vi alla kommer från olika bakgrunder och inte sett till det privilegium de faktiskt har jämfört med många andra. Du är ju vit och du är liberal och du är bland annat en debattör. Föder eller normalisera dyr rasismen? Det tror jag verkligen inte att jag gör. Jag hoppas verkligen inte det. Jag tycker att det som verkligen normaliserar rasism, det är att hela tiden påpeka, att inte bemöta mina argument. Jag tycker det är fel att svara Sverigedemokraterna med vuvuzelor. Det ger dem bara större uppmärksamhet. Däremot, att då få kastat i ansiktet att du har fel därför att du är vit och har inte den här typen av erfarenheter. Det tycker jag är att helt enkelt bejaka ett rasistiskt tankesätt där det är hudfärgen och inte åsikterna som definierar oss. Karin, du menar på att de här typen av motdemonstrationer där man till exempel vänder ryggen åt eller blåser i vuvuzeller när Åkesson håller tal kan till och med gynna SD. Många menar det i alla fall. Vad säger du om de här påståendena? Det är inte du som har sagt utan andra. Nej, jag tror absolut för det första inte att det gynnar SD. Jag har en liksom tvådelad argumentation kring det här. Det ena är att jag tycker att det är en moralisk nödvändighet att protestera mot ett rasistiskt parti. Det är inte en fråga om taktik, utan det är en fråga om solidaritet med människor i vårt land som nu... Och där är vi helt absolut, överens. Absolut, men många människor i vårt land som idag känner en ökad otrygghet, en ökad rädsla att bli ifrågasatta. Så jag kommer inte vara den som kritiserar de som protesterar mot rasismen. Men jag tror inte att botemedlet mot SDs framgångar eller svaret till Sverigedemokraternas sympatisörer är protester. Jag tror inte man omvänder någon med protester. Jag tror att man måste möta det med en annan typ av politik. Det handlar om att pressa ner arbetslösheten. Det handlar om det vi pratade om tidigare. Bygga ihop Sverige igen. Ett Sverige som håller på att bli ett allt mer tudelat land. Där en stor grupp människor känner att de är inte med. De är inte med på tåget. De står längre och längre utanför. Vi har en ökande grupp människor som känner att de är långtidsarbetslösa. De kommer längre ifrån ett sammanhang där man liksom får vara med på tåget. Och det är problemet. Och idag hade vi ett allianskonvent där Fredrik Reinfeldt säger arbetslösheten, vi skiter i den.
Och det, han sa inte så citat, men han säger arbetslösheten är inte problemet, utan vi ska prata om sysselsättning. Jag tycker det är en jättefarlig utveckling när man inte ser att sysslolöshet, utanförskap leder till rädsla och leder till protester. Fredrik Segerfeldt, vad säger du om det? Ja, jag skulle säga att det här är Aftonbladets ledarsida i ett nötskal. Frågan om rasism och hur man ska bemöta Sverigedemokraterna är liksom politikens Rorschach-test. Det är sådana här psykologiska tester där man, med figurer som man ska se vad man ser i den här, som är bara en blurb av bläck. Så, där, va? Så ser man precis vad man vill. Då hittar man sina favoritgrejer och så säger man, ja, hade vi bara en socialdemokratisk regering skulle SD-problemet vara borta. Det är inte sant och det är intellektuellt ohederligt. Du har inte läst mina ledare, för det skriver jag absolut inte. Nästan var det så du skrev. Du skrev så här, att jag tog man bara, hade vi bara liksom, mer omfördelning och socialdemokratisk politik för arbetslöshet, så skulle samhället hålla ihop bättre och då skulle inte det här problemet finnas. Det är inte sant och det är patetiskt. Det är felaktig beskrivning av det jag sa. Jag är själv väldigt kritisk till socialdemokraternas politik, för jag tycker att den är alldeles för passiv. Och jag tycker inte att de förslag man lägger idag räcker. Jag tror inte att de kommer räcka för att pressa ner arbetslösheten. Jag tror inte att de kommer räcka för att liksom bygga ihop Sverige. Min argumentation handlar inte om att stötta ett parti, utan det handlar om att se att en stor grupp människor idag inte är med. Och vad ska vi göra åt det? Fredrik och Karin, ni är inne just i politik. Om vi idag kommer bort från gator och torg och faktiskt pratar om politik, så undrar jag, hur ska politikerna hantera Sverigedemokraterna och deras politik? Det är extremt svårt. Det har alltid funnits en opinion i Sverige som har tyckt ungefär så som Sverigedemokraterna tycker. Den opinionen har minskat trendmässigt över decennierna. Vad som har hänt är alltså inte att svenskar har blivit mer rasistiska, utan att rasisterna har kammat sig eller låtit håret växa. Sverigedemokraterna är skinheads i kostym. Har alltid varit det, är det fortfarande. Man blir mycket mindre rädd för någon som har fint munläder och beter sig som människor gör, istället för att springa omkring och hajla på gatan. Och då lyckas de fånga upp den här opinionen. Den här opinionen är minskande. Men man ska bemöta i sak, man ska bemöta både vad gäller värdet, att asyl är en mänsklig rättighet, att det är bra att människor rör sig över gränser och att länder mår bra av mångfald. Så i sak ska man möta, inte en millimeter ska de ha de jävlarna. Karin, du skrev häromdagen att svaret på de frågor som SDs väljare ställer, det måste komma från vänstern. Vad menar du med det? Nej, men jag menar med det att vi har haft nu en högerpolitik i 8 års tid, och vi har samtidigt sett att Sverigedemokraterna har fått fler sympatisörer. Fredrik Reinfeldt ska ha all heder av att han markerar mot rasism och markerar mot Sverigedemokraterna. Men jag tror inte att man vinner liksom kampen mot Sverigedemokraterna med argument. Jag tror att man vinner det med en politik som bygger ihop. Och den politiken tror jag måste komma från vänster. För den här som vi har haft nu har uppenbarligen inte fungerat. Nu sa du det precis det du sa att du inte säger. Jag säger att den måste komma från vänster. Jag tycker inte att Socialdemokraternas politik idag är tillräcklig. Att ännu mer vänsterpolitik, då kommer Sverigedemokraterna försvinna. Jag tror att det behövs både en stenhård antirasistisk argumentation och en slags, vad ska jag säga, att man håller emot tunga opinionsbildare i media, politiker och som sagt all heder åt alla de svenska politiker som har gjort det. Men ja, jag tror att det behövs, jag tror att det är livsfarligt med ett permanent utanförskap. Men de tre länderna... Irene och Linda. Vad har ni för förslag? Liksom? Hur ser ni på att bemöta SDs politik? Jag tror att vi behöver en stark antirasistisk politik och att vi verkligen måste akta oss för att börja prata om invandring och så i SDs termer. Vi ska inte prata om det i form av lönsamhet. Det går alltid ut en syndabock, och det är alltid invandrarna som är syndabocken. Så dels håller jag med Karin att det handlar om arbetslöshet, att klassklyftorna måste minska. Men man får aldrig vika sig och börja anamma deras retorik, för det är det man kan se har hänt i resten av Europa. Linda, väldigt kort. Jag tror att det är jätteviktigt att vi inte längre faller i samma liksom fälla som vi har gått i tre valrörelser i rad nu. I varje valrörelse nu så har det blivit så att det är alla mot Sverigedemokraterna. Och det gör bara att allt ljus hamnar på Sverigedemokraterna och att deras väljare mobiliseras. Det gör också att de blir det enda riktiga oppositionspartiet. Jag tycker att det ska vara mer debatter mellan mig och Karin, där vi kan förklara varför jag tycker att en liberal integrationspolitik
politik är bättre än en socialdemokratisk. Men just det här att SD blir det enda oppositionspartiet, det enda man kan rösta på om man är missnöjd med etablissemanget i Stockholm, det tror jag är livsfarligt. Vet ni vad? Tack så mycket för att ni har varit med oss. Gärna applåd Irena, Linda, Karin och Fredrik. Fortsätt debattera och fortsätt skriva och agera. Över till dig, Karin. Ja, jag vänder mig till experterna på hyllan. Soraya Hashim, vad säger du? Är det här en fråga om, som kommer hänga kvar under valrörelsen, hur man ska bemöta människor som man inte delar åsikt med? Alltså jag hoppas det innerligt. Min personliga åsikt är, i och med att eftersom det går så bra för Sverigedemokraterna, jag blir räddare ute på gatan varenda dag ju bättre det går för Sverigedemokraterna. Men jag känner mig tryggare ju högre röster folk har emot dem. Ju mer vuvuzelus, diskussioner, alltså alla de bitarna behövs. Jag tror det är superviktigt. I alla fall för mig personligen som känner mig tryggare när jag vet att folk står emot. Jag tror inte att alla Sverigedemokraters väljare är aktiva rasister, men jag tror att de har tillräckligt mycket tolerans för rasism för att faktiskt rösta på dem. Och därför behövs att alla människor, oavsett om man ser ut som jag eller om man ser ut som du, faktiskt höjer rösten och säger stopp, det här är inte okej. Om man vill spela golf, gör det. Om man vill skrika, gör det. Båda är okej, liksom. Hanna Olsson, det väcker otroligt starka känslor där. Mm. Hur man ska bemöta Sverigedemokraterna eller människor som man inte håller med. Mm. Varför blir det här så infekterat? Ja, men det är ju väldigt kontroversiella åsikter som SD för fram, och då blir det väldigt högljudda protester. Jag tycker också att det är bra. Man ska protestera, man ska inte göra det med våld, men man ska protestera högljutt. Det jag tycker är intressant är, som Linda nämnde här på slutet, etablissemanget i Stockholm, att det är en proteströst mot det. Det som inte nämndes så mycket här är faktiskt glesbygden, och där tycker jag ju att politikerna har liksom misslyckats. Det är ju helt tydligt. Efter EU-valet kunde man se att SD går väldigt starkt framåt i glesbygdskommuner. Det är inte bara Skåne längre, det är även i norra Sverige. Och där finns det ju en jättedebatt att ta också. Där, alltså, för att inte SD ska bli ett landsbygdsparti och det enda landsbygdspartiet. Tack bägge ni två. Jag vänder mig till dig, Malvina. Jag gissar att frågan om hur man ska förhålla sig till Sverigedemokraterna är något som tittarna har gått igång på. Ja, det är fullt liv i chatten, kan jag säga. Nej, men vi pratar här om alla ska ha rätt att föra fram sin åsikt, vad det än är, så att säga. Vi har en kommentar här från Olle. Han tycker, ja, alla ska kunna föra fram sina åsikter så länge de håller sig inom lagarna. Men han tycker inte att vuvuzelor på torgmöten och liknande är acceptabelt överhuvudtaget. Mm. Och det är det rätt många som håller med honom om. Mm. Tack för det, Malvina. Nu ska vi gå över till Berang och se hur det går med ansiktsmålningen. Det stämmer, Karin. Ebba, du är ju färdig sminkad nu. Jag tänker, Elin, nu när jag har sminkat Ebba på det här sättet, kommer då Ebba undgå de här datasystemen så att de inte känner igen hennes ansikte? Ja, vi gjorde faktiskt ett litet experiment och tog en selfie på oss för att se vad som hände. Och det visade sig att Facebooks igenkänningsalgoritm tyckte att ditt ena öga var ett ansikte. Och så fanns det någon där bak som blev identifierad som ett ansikte, men inte jag till exempel. Så det verkar funka ganska bra faktiskt. Det låter ju bra, så jag tänkte jag ska också prova detta för att jag ska undgå det. Och jag ska göra det tillsammans med dig kanske. Vill du vara med också? Absolut. Bra. Ja. Så vi kör på här medan Karin avrundar programmet. Fantastiskt. Ta fram sminket. Jalla. Tack. Tack för det. Och tack för oss, ska jag säga. Nu äntligen så har det blivit dags för Jenny Abrahamsson att uppträda. Hennes platta Gemini har tokhyllats utav kritikerna. Och ikväll är hon här med oss. Ge en varm applåd till Jenny Abrahamsson.